För ett år sedan så låg ni under riksdagsspärren i de flesta opinionsmätningar. Idag är ni runt 10%. Vad är det som har hänt under den här tiden? Vi har fått lov att prata politik. Vi har fått lov att möta väljarna direkt bortom rubriker kring våra opinionssiffror. Och vi har visat väljarna att vi ser den verklighet som så många lever i. Att de har påverkats så påtagligt utav att välfärden och det löfte som människor upplever att man har utav en fungerande välfärd faktiskt inte har hållit. Och så tror jag att man upplever att vi har gett inte så enkla alltid, men trovärdiga, reella, robusta svar på att möta de där problemen. Har partiet förändrats under den här tiden också? Jag tycker nog ändå det i sån mått att det är fortfarande samma grundläggande värderingar, samma människosyn, samma existensberättigande som vi hade när vi grundades på 60-talet. Nu firar vi 55 år. Det är fortfarande det som bär idag. Men den här stridslustan och viljan att våga slåss för det vi tror på som man har kunnat se när det har kommit till familjepolitik. Den har flyttat in på fler politiska områden. Inte minst sjukvården som ju märktes i valrörelsen där vi verkligen vågade ta konflikter, tuffa konflikter med då framförallt Socialdemokraterna och Stefan Löfven om hur man ska vända krisen i sjukvården. Så att det är ett modigare parti på fler områden skulle jag säga. Jag har ju följt Kristdemokraterna under Alf Svenssons tid, under Göran Hägglunds tid och nu under din tid. Och jag tolkar det som att ni har tagit en tydlig sväng åt höger. Håller du med om det? Det beror lite grann på vad man menar med höger och vänster. Därför att jag tycker att på många sätt så är det där ganska obsolet. Det finns en värderingsdimension till politiken i Sverige och till samhällsproblemen i Sverige som går långt bortom en klassisk ekonomisk höger-vänsterskala eller en höger-vänsterskala i synen på individ kontra stat. Och kristdemokratin som ideologi har ju sin utgångspunkt i den enskilda människan och hennes sammanhang, de små naturliga gemenskaperna. Och vi står klart och tydligt till höger i svensk politik utifrån att vi inte tycker att politiken ska besluta om allt. Men vi är inte höger i sån mått att vi bara bryr oss om ekonomi eller bara tror på marknadskrafterna. Utan vi betonar det sociala ansvaret väldigt mycket. Och i det perspektivet så är det ändå del som vill dras till vänster. Och det var ju sjukvård, äldreomsorg, trygghetsfrågor som var det stora bärande för oss i valrörelsen och är vårt löfte än idag. Men medan Alf Svensson till exempel oftast talar om familjepolitik, biståndspolitik, så lyfter du oftare mer kontroversiella frågor. Det kan vara förbud mot bönutrop för att ta något exempel. Är inte det en tydlig markering från din sida åt vilket håll partiet är på väg? Det är ju samma typ av värderingsdiskussion som fanns på 90-talet och den borgerliga regering som Alf Svensson och Kristdemokraterna ingick i då. Det är samma typ av värderingsdiskussion men applicerat på andra problem. Därför att Sverige står inför andra problem nu 2019 än vad vi gjorde 91. Och en sån har ju att göra med en alldeles för platt syn på integration, att man tror att integration är löst bara människor får arbete. Nej, det är som en cykel, det kräver två hjul, både jobb och värderingar för att integrationen ska fungera. Och det har vi inte rädds att lyfta, men familjepolitik, synen på hur vi behandlar landets äldre, att ett land inte är mycket värt, en välfärd är inte mycket värt om man inte kan ta hand om landets sjuka. Ja, det var ju bärande delar för oss i valrörelsen och är det nu också. Nu har Sverige fått en ny regering. Ni är kritisk till den regeringen. Vad är det framförallt i den nya regeringens politik som ni vänder er emot? Ja, man kan säga att det är tre delar. För det första, ett ledarskap som inte håller måttet. Stefan Löfven klarade inte av att leverera ens på sina egna vallöften den politik han var genuint övertygad om själv. Jag tror att han då kommer att leverera ännu sämre nu under den här mandatperioden. Det har också att göra med att man inte har den politik som behövs, framförallt för sjukvården. Vi har alltså längre och värre vårdköer idag i januari, de senaste siffrorna, än vad vi hade för ett år sedan. Ungefär 100 000 människor som har väntat olagligt länge på att få den vården de behöver
och man har ingen idé om hur det här ska vändas. Men det... man har ju i januariavtalet eller januariöverenskommelsen då förslag till åtgärder för att förbättra sjukvården. Är det ingenting som du tycker kommer att fungera? Flera av de förslagen är bra, men långt ifrån tillräckliga. Och det är min tredje kritik mot den här regeringen. Man är inte trovärdig, för man har nu en regering som bygger på att man är emot någonting. Man är emot Sverigedemokraterna, och det är det enda som förenar S, MP och de två stödpartierna C och L. Och också då V som måste stödja till del detta. Och det har gjort att man också då har gjort en politisk kohandel där man ska genomföra förslag som man genuint är emot och som man gick till val på att bekämpa. Det bygger inte trovärdighet, det bygger ett större, tror jag, politikerförakt, avstånd till väljarna. Och det kommer också att göra att man inte på riktigt kan lösa de svåra problem som vi har med krisen i sjukvården, med äldre som inte har äldreboendeplatser och med den skenande kriminalitet i flera bostadsområden. Du säger skenande kriminalitet i flera bostadsområden. Vad menar du med det? Ja, det handlar ju om att många kriminella, inte minst gäng i Sverige, vet att när man begår brott så är det svårt för polisen att både så att säga få fatt på brottslingarna när det sker, men också att brotten ska kunna beivras så att brottsoffren ska kunna få den upprättelsen de behöver. Det i sig bidrar till att brottsligheten i delar har eskalerat i Sverige, därför att många kriminella vet att det inte får de konsekvenserna som man borde kunna förvänta sig. De satsningar som görs på polisen, nu är de otillräckliga. Ja, det är ju bra att man nu har lämnat ifrån Stefan Löfvens sida den här retoriken kring att polissatsningar skulle vara sifferbingo. Det behövs 10 000 fler poliser, inte bara polisanställda, om man ska komma bort ifrån de här kortsiktiga insatserna där man trycker tillbaka kriminaliteten i ett bostadsområde under en kort tid. Men sen måste flytta insatsen någon annanstans och då poppar den upp igen. Och det är då jag får möta föräldrar som säger det. Jag vågar inte släppa ut mina barn för att leka på lekplatsen om inte jag ser att polisen är ute. Och det är en kombination av att satsa mer stödjande på familjerna, men verkligen få upp antalet poliser. Och det behövs det 10 000 fler minst, menar jag. Och straff som står i relation till kränkningen som brottsoffret blir utsatt för. Nu är det ny regering. Alliansen har spruckit. Hur ser du framför dig en väg tillbaka till regeringsmakten? Ja, för det första så tror jag att man måste inse och acceptera faktum att nu är vi i opposition. Kristdemokraterna kommer att vara en rakryggad del av den borgerliga oppositionen i ett nära samarbete med Moderaterna. Vi har accepterat att det är så, vi finner oss i det. Och jag tror att enda sättet som borgerliga partier kan komma tillbaka i regeringsställning det är genom att fokusera på det politiska innehållet och att faktiskt göra skillnad, komma bort ifrån det här politiska taktiserandet som regeringsbildningen av förklarliga skäl gick ut på. Men också lämna den här diskussionen kring att allt skulle kretsa kring Sverigedemokraterna. För mig är drivkraften att göra skillnad för de problem som Sverige har, och där sjukvården är den allra mest prioriterade frågan. Människor är inte särskilt benägna att betala världens högsta skatt eller en av världens högsta skattetryck om man samtidigt ser att ens sjuka mor eller när ens barn blir drabbade av sjukdom inte får på långa vägar den hjälp som de har rätt till. Vill du bygga upp alliansen igen? Inte för sakens skull. Alltså, alliansens existensberättigande låg ju i att faktiskt vara ett trovärdigt regeringsalternativ. Viljan att bilda regering och vara beredd att göra det även om det var svåra lägen. Och därifrån har man också växt till att vara en väldigt stark värderingsgemenskap i många delar. Och man förenades utav, och vi förenades utav, det vi ville genomföra, inte bara det vi var emot. Och finns den viljan hos C och L igen att faktiskt vara beredd att bilda regering, pröva stödet på riktigt för en regering med alla fyra borgerliga partier, då finns det inget annat som jag hellre vill. Men finns den värderingsgemenskapen idag enligt dig?
Ja, i grunden gör det ju det. Sen är det ju uppenbart att C och L har ju nu varit beredda att kompromissa bort en del av sina värderingar i den här politiska kohandeln, där de har då fått igenom saker som de är väldigt nöjda med, men de har ju då fått svälja politiska förslag som de gick till val på att vara emot och stödja en statsminister som de gick till val på att de skulle byta ut. Och samma sak för S och MP. Men jag menar ju att i grunden så finns ju mycket starkare värderingsgemenskap mellan konservativa, liberaler och kristdemokrater än vad det gör mellan C och L och då S och MP. Annie Lööf har ju sagt att när ni och Moderaterna var beredda att bilda en regering med stöd av Sverigedemokraterna, då hade hon inget annat val än att gå till Stefan Löfven, för hon ville stoppa Sverigedemokraterna från inflytande. Då kunde hon ha sagt det innan valet i sådana fall. Om hon var så övertygad och hade landat så tydligt i att det var omöjligt att ens pröva stödet för alla fyra allianspartier i kammaren, även om det krävde att SD röstade för eller att SD la ner sina röster. Om hon visste det så tydligt innan, då tycker jag att då kunde man också ha sagt det, att då kommer det vara omöjligt att rösta för en borgerlig statsminister, då kommer jag att rösta för en socialdemokratisk statsminister. Det hade varit ärligare. Men om då Centerpartiet och Liberalerna samarbetar med Socialdemokraterna och Miljöpartiet under den här mandatperioden, man har samma blockering gentemot Sverigedemokraterna, hur ska ni då uppträda i nästa valrörelse? Vad är det för typ av regering ni vill ha i ett sånt läge? Jag tror att det är för tidigt att säga vad som kommer att bli om 3,5 år i ärlighetens namn. Ja, det kan komma närmare, och det är därför mitt fokus då ligger på att få så stort genomslag ändå från oppositionsrollen, få så stort genomslag för våran politik ändå som möjligt. Vi har redan gjort skillnad i LSS-frågan. Vi ryggade inte i höstas för att ändå skriva ihop oss tillsammans med Moderaterna med en gemensam budget som nu Sverige styrs på, som gör skillnad i flera delar för barnfamiljer, för sjukvården, som har avsatt mer medel och riktade medel för att korta köerna i äldreomsorgen till exempel. Och det kommer vi inte att rygga ifrån, och jag tror att det bästa sättet för Sverige att få en borgerlig regering igen, det är ju då genom att de borgerliga partierna, och däribland Kristdemokraterna, växer. Men du har inga problem med att sätta dig i en regering med Moderaterna som då skulle förutsätta stöd från Sverigedemokraterna i riksdagen? Jag var beredd att göra det i höstas, och jag skulle vara beredd att pröva det igen om den möjligheten kom upp. Vi är ett parti som är väldigt trygga i våra värderingar. Vi är väldigt trygga med vad det är vi vill genomföra i svensk politik. Och då kan man också hantera det faktum att man får stöd ifrån partier som man till del står väldigt långt ifrån i sakfrågor eller principiellt eller i synen på politiken i stort. Det tycker jag inte är ett problem. Men du talar om stöd nu ju. Det är väl självklart att en minoritetsregering är tvingad att förhandla med ett parti för att få igenom sin politik i riksdagen. Jag tycker att exemplet i höstas kring budgeten visar på att det inte hade varit en nödvändighet. Och både jag och Ulf Kristersson satte upp väldigt tydliga förhållningsregler för under vilka premisser vi prövade stödet för en sån regering i höstas, och under vilka premisser vi gav vårt stöd till Ulf Kristersson för att försöka bilda en sån regering. Men vår budget, KDM-budgeten, gick alltså igenom oförhandlat. Och jag förstår inte hur man kan tycka att det är ett problem. C och L uttalade alltså glasklart att de under inga omständigheter kunde tänka sig att få igenom sin egen politik från början till slut om det krävde SD-stöd oförhandlat. Och jag tror att det skapar väljarfrakt. Det är väldigt svårt för väljarna att förstå. Men tror du att Sverigedemokraterna under en hel mandatperiod skulle släppa fram en minoritetsregeringsbudget utan att ställa några krav? Nej, självklart kommer man att, hade man försökt göra det. Men vi har ingen aning om hur det hade gått. Och jag gav mycket svar på hur jag tänker att det kunde ha funderat, vad jag var beredd att göra och inte göra i höstas. Nu är det förbi, och jag fokuserar på våran roll i opposition nu och att vara ett tryggt alternativ för alla de som
vill se en ny regering för Sverige så småningom, oavsett när det skulle dyka upp en möjlighet under den här mandatperioden eller om det dröjer efter nästa val. Kristdemokraternas toppkandidat inför EU-valet, sa Skyttedal, har sagt att Frankrikes president Emmanuel Macron och Ungerns premiärminister Viktor Orbán är lika destruktiva. Hon vill starta dem bägge två. Vad menar Kristdemokraterna och hon med det? Ja, Sara Skyttedal har ju glasklart faktiskt svarat på frågan kring hur hon ställer sig mellan en antidemokrat och en demokrat, där hon rakt upp och ner på rak fråga säger att hon väljer Macron därför att han är demokrat. Men om man tittar på de filosofier, den politiska idé och vision som Macron har för EU och som Orbán har för EU, så är det båda två är destruktiva krafter. Båda två riskerar att slita isär EU-samarbetet. Den ena genom att man vill göra EU till en superstat. Det kommer inte att finnas stöd för. Det kommer att göra att EU söndras på sikt. Och den andra genom då populistiska anti-EU-kampanjer. På det sättet menar du att man kan jämställa då Macron och Orbán när det gäller deras politiska projekt? För EU. Och det är en väldigt tydlig distinktion som både jag gör och Sara Skyttedal gör. Sara Skyttedal är alltså personligen och mina vägnar och Kristdemokraternas vägnar stöttat och drivit på för det här artikel 7-förfarandet mot Ungern på grund av att man inte står upp för grundläggande demokratiska värden i sitt ledarskap från Orbáns sida. Vi är också ett av de första partierna som har tillskrivit EPP, vår partigrupp, den största i Europaparlamentet, för att få en uteslutning av Fidesz i EPP. Så att valet mellan två ledare i största allmänhet, är den ena en demokrat och antidemokrat, ja, då var det glasklart både för Sara Skyttedal och för mig, då är det Macron. Men ser man till deras EU-politik så ska man inte lura de svenska väljarna att tro att det står mellan en populistisk anti-EU-linje eller en superstat. Det finns ett annat alternativ och det står vi kristdemokrater för, som värnar EU-samarbetet, Europasammanhållningen, men genom ett EU som fokuserar på kärnuppgifterna, inte massa annat. Tack så mycket, Ebba Busch Thor.